Efter måndagens erkännande riskerar den ryska tennisstjärnan Maria Sharapova 4 års dopingavstängning efter att under 10 år tagit preparatet Meldonium som blev dopingklassat vid årsskiftet. Men Svenska Tennisförbundets medicinska expert Per Renström försvarar Sharapova och riktar istället stora delar av skulden mot ryskans stab. Hon har minst 15 personer omkring sig. Att de inte upptäckt att det blev dopingklassat, det är oerhört amatörmässigt, säger han till Expressen. Renström tror inte att Sharapova medvetet försökt höja sin prestationsförmåga med hjälp av Meldonium. Hon hade otur, menar experten.